Nadim Ghazaleh heter jag. 36 år gammal. Gift och har 2 barn. 6 och 8. Fantastiska barn. Bor och jobbar i Borås. De åren i Sverige var jättejobbiga för mamma. Min roll i hemmet var ganska förutsägbar. Som äldsta barnet, jag var ganska förnuftig och ansvarsfull. Jag avlastade mamma. Jag kommer ifrån Libanon och kom hit som flykting. Som 7-åring 1990. Tillsammans med min lillebror och min mamma. Och efter, jag har levt liksom flyktingförläggningslivet. Och det är ju inte jättemånga jag jobbar med som har den upplevelsen. Speciellt inte de här tiderna när vi har haft en flyktingvåg och all problematik och utmaningar som har kommit med den. Så tycker jag att människor som jag behöver kliva fram lite och berätta våran sida av historien. Hur vi har upplevt det, så att vi inte bara ses som offer, men inte heller bara som en belastning, utan även till slut faktiskt en tillgång om man satsar pengarna rätt på oss. Mamma har alltid varit kristen, väldigt kristen. Hon har fått det från hennes mamma. Och hon sökte lite den miljön här i Sverige med, och var väl på Svenska kyrkan och lite sådana saker, men det klickade inte riktigt. Hon visste inte vad hon skulle göra. Pappa jobbade i princip hela tiden, för det var han tvungen till att göra. Vi var i skolan och vi fann oss ganska snabbt. Alltså vi fick en ganska trevlig tillvaro, men jag tror att mamma var väldigt, vilsen. Och jag minns mycket diskussioner mellan henne och pappa om att vi skulle flytta tillbaka. Det var hela tiden det här att vi skulle åka tillbaka, och det pratade vi med barn, och till slut jag minns att vi sa, men ni får åka tillbaka, jag åker ingenstans. Och då var jag inte jättegammal. Så jag minns den här liksom hela tiden som låg som ett våt filt över våran familj. Att mamma var inte lycklig och hon ville åka tillbaka. Hon hade kvar sin mamma där, sin syster och sin bror. Hon hade en bror här. Hon kom aldrig riktigt in i arbetslivet. Hon skötte hemmet, och en mamma som sköter hemmet, som är van vid att jobba, för mamma jobbade i Libanon. Det blev en liten själsdödare, tror jag, för henne. Jag har upplevt sidan av religion som har fått faktiskt min mamma att hålla sig kvar på jorden och inte helt och hållet bli galen i princip, som man kan bli efter alla trauman man är med om man inte tror på något högre som kallar på något vis. Jag ville hjälpa pappa. Jag ville hjälpa mamma. Jag ville hjälpa henne med tvätten och laga mat och lite sånt där. Och jag såg alltid ner på min oansvariga lillebror. För han gjorde aldrig någonting. Men han fick aldrig chansen heller. För jag tog ju alltid den. Så att jag hade den rollen som den ansvarsfulla storebron. Och jag har väl egentligen alltid haft den. Och jag trivs ganska bra med den. Och det är inte bara i familjen, utan egentligen i många andra miljöer där jag finns. Så försöker jag vara den personen. Inte minst i min roll. Jag vet och är väldigt medveten om hur mycket mina föräldrar har offrat för våran skull. Och det försöker jag att uppmärksamma, liksom att berätta om. För det är många som tar mycket saker för givet. Min pappa har väldigt, väldigt, väldigt sällan i mitt liv blivit arg på mig. Han har blivit det 2 gånger, och jag minns de 2 gångerna. Jag var med i ett bråk när jag var ung. Och riskerade att bli polisanmäld. Och då var jag inte jätteung. Och då minns jag att pappa blev väldigt, väldigt arg på mig. Jag tror till och med han kastade in mig i väggen eller någonting och sa liksom, jag tog inte hit er för att ni skulle bete er på det här sättet. Jag har inte offrat. Han sa någonting i stil med vad han hade offrat för våran skull. Och då just det här klassiska, jag skiter i om du är arg, men jag blir påverkad när du blir besviken. Pappa blev både och samtidigt. Och det påverkar mig väldigt mycket. Och då fick jag liksom det här, som ung vuxen eller tonåring så behövde man en liten wake-up call. Och det är en av de 2 gångerna. Men min pappa jobbar jättemycket. Jag fick sköta mig själv till skolan, till träningarna, till matcherna. Jag hade andra vänners föräldrar som alltid körde, som alltid var på träningar och allt sånt där. Min pappa var aldrig på några av mina. Jag är första barnet, äldsta barnet, och min pappa jobbade som mest när jag var liten. Det blev vi fick lite trevligare tillvaro när min bror växte upp. Det blev lite äldre, men av mig så missade han ganska mycket, men jag har aldrig någonsin klandrat han för det. Jag minns att jag hade en enorm respekt för hans arbete och sitt slit. Jag hade aldrig några problem med att jag köpte skor för 50 kronor på någon loppis medan mina vänner gick runt i nya skor.
Jag försökte alltid, jag fick ett par Mizuno för 50 kronor. Så försökte jag alltid leta upp en fotbollsspelare som var känd, som hade de skorna. För att jag skulle verka lika cool som mina vänner som hade samma skor som Batistuta och de här. Alltså, det var lite sådär, man försökte jobba med det man hade. Jag fick vänner ganska snabbt, men jag försökte också hitta på en del saker för att få vänner. Bland annat så minns jag att jag hittade på mycket historier som inte var sanna. Jag ljög helt enkelt för att göra mig själv intressant och för att jag skulle liksom få kompisar. Jag bröt benet i 6:an när jag spelade fotboll och jag åkte taxi till skolan. Och i taxin så pratade jag med taxichauffören och han frågade lite grann var jag kommer ifrån och lite sånt. Och så sa jag att jag kommer från Libanon och att jag hade varit i Sverige i då 6 år. Och men fan vad bra svenska du pratar. Ja, det kanske jag gör. Så det var första beviset på att jag pratar bra svenska. Sen hade vi ett svenska nationellt prov i svenska i klassen. Och då delade jag och min lärare på mellanstadiet kom inte jättebra överens. Han tyckte att jag var ganska högljudd, busig kanske är fel, men jag var stökig tror jag. Jag var precis den personen som jag alltid har varit, även när jag var i Libanon. Men skillnaden var att i Libanon så blev jag slagen när jag inte skötte mig. I Sverige hände ju ingenting. Tystnad, vadå tyst? Där man kommer från en värld där man får stryk och här blir man tillsagd. Det blev en liten, så jag hade lite svårt att anpassa mig där. Men så vi hade en liten konstig relation. Min mamma ville till slut inte komma på mina utvecklingssamtal för att hon tyckte bara att läraren spydde galla över mig. Så vi hade inte världens bästa relation, jag och honom. Men i 6:an i alla fall så hade vi det nationella provet och han gick ut och delade ut alla prov till alla kompisarna. Utan mitt. Jag tänkte, jaha, nu har jag väl gjort något fel eller någonting igen. Så att han gick fram till katedern och så ropade han fram mig. Nadim, kan inte du komma fram här? Ja, det kan jag göra. Och då la han armen om mig så. Och så pekade han på mig och så sa han, den här invandrarkillen har nästan slått alla er i svenska. Och då hade jag fått andra bästa resultat av hela klassen i svenska grammatik. Och det var en jävligt, sånt glömmer man inte. Det var häftigt faktiskt. Och det var ett kvitto, men bra, jag kan svenska nu. Jag är bra nu på svenska. Och det är viktigt tycker jag. Jag känner mig att nu har jag nyckeln liksom. Nu är jag inne genom den här dörren som är så svår att komma in i. För att nyckeln är språket och det säger jag än idag. Det var en känsla som gjorde att jag behärskar det här nu. Jag kan prata, jag kan skriva lika bra som de andra här. Och nästan bättre än många av dem. Och det lever jag lite grann på än idag, tycker jag. Jag är ganska tydlig mot mina barn att mitt jobb är inte att vara er bästa vän. Och det betyder inte att jag per automatik alltid ska vara elak och anti. Men min roll är liksom, och min dotter är 8. Så jag kan relatera till väldigt mycket. För jag minns den tiden väldigt väl när jag var 7-8. Och hon förstår enormt mycket. Och då försöker jag liksom förklara för henne när hon blir arg eller när hon blir besviken eller när hon inte får sin telefon för 100:e gången att det är okej, du får vara arg på mig. Det är lugnt, men mitt jobb är inte så att mitt jobb är att göra dig till en bra vuxen och hålla dig säker under din barndom och så försöker jag ibland utveckla det med vad jag menar och det går ibland går det in, ibland går det inte in. Ibland går det in och så kommer hon på kvällen sen när hon lagt vad menar du med det innan? Och så försöker jag ta något exempel. Och det tycker jag är bra för där är jag och min fru ganska olika. Hon är mycket mer den här snälla mamman som är kanske lite mer kompis, vilket jag tycker är jättebra för vi kan inte ha 2 som är som jag. Utan det är bra att ha lite olika roller där så man kan fånga upp olika saker. Så jag försöker väl uppfostra dem precis så som jag själv blev uppfostrad. Ansvar, frihet under ansvar på något sätt. Jag vill att mina barn ska växa upp i ett tryggt Sverige. Och då menar jag tryggt inte bara för vissa utan för alla. Oavsett vart man bor, kommer ifrån, hur ser ut eller tycker om för människa. Det är det som är Sverige och det är det som Sverige alltid har varit. Det är liksom frihets-Sverige där folk är välkomna. Och jag pratar inte om att man ska öppna gränser på något sätt utan kontrollerat men att människor som är här inte ska behöva känna sig ovälkomna för att det gör ganska mycket med människor om man känner sig välkommen eller om man inte känner sig välkommen. Jag kan bara ta mig själv som exempel. Jag har alltid känt mig välkommen och ändå har alltid egentligen i princip känt mig välkommen. Ändå har jag alltid strugglat med vem jag är. Det här symbolen, korset, det betyder väldigt mycket för mig. Inte så mycket för att jag kanske är särskilt religiös och kristen utan det betyder rötter. Det betyder var jag kommer ifrån och min identitet. Det har varit väldigt viktigt för
min familj genom åren, min mamma och min mormor och farmor framför allt. Så därför så kommer det alltid vara en symbol för var jag kommer ifrån. Mitt råd till nyanlända föräldrar, det är nummer 1 är att lära er språket. Språket är den absolut största nyckeln för att komma in i svenska samhället. Det som ligger på nummer 2, som egentligen borde ligga på nummer 1 men som ändå ligger i nummer 2, det är att inte glömma era barn. Se efter era barn samtidigt som ni håller på och rattar allt det nya i det nya landet. Glöm inte barnen, för det är lätt att de hamnar i en destruktiv kamratuppfostran om man inte har kollen.